uppgiftsnummer 9, följande påståenden är ekvivalenser eller implikationer. Markera alla påståenden som är ekvivalenser med symbolen ekvivalens där då, dubbelpil, och påståenden som enbart är implikationer med symbol. Ja, pilen där då. Enkelriktad pil. Okej, den som är bra med den här så att ni kan börja först med vänster. Och sen går ni till höger. Och sen gör ni tvärtom från höger till vänster. Om det funkar bägge två, då är det ekvivalenser. Om det funkar bara en enda håll, så är det bara den som ni följer. Alltså ni följer riktningen. Okej? Så för triangel A gäller att summan av kvadraterna på kateterna är lika med kvadraten på hypotenusan. Det betyder att vi pratar om Pythagoras sats. Och triangel A är en rätt vinkel. Och det är rätt. Så vi kan göra den följden med. Nu ska vi titta på triangel A är en rätt vinkel. A. Och för triangel A gäller att summan av kvadraterna på kateterna är lika med kvadraten på hypotenusan. Och det funkar bägge två. Så blir det ekvivalenser. Ska vi titta på den andra. Triangel B har en vinkel som är 90 grader. Triangel B har ingen vinkel som är större än 90 grader. Har en vinkel. Triangel B har en vinkel som är 90 grader. Och det funkar ju där. Triangel B har ingen vinkel som är större än 90 grader. Triangel B har en vinkel som är... Nej, det funkar inte det. Det funkar inte på det andra hållet. Triangel B har en vinkel som är 90 grader. Nej, det går bra också. 60, 60, 60. Ja, till exempel. Ja, så det är bara det hållet då. Triangel C har två spetsiga vinklar. Triangel C har en rätt vinkel. Triangel C har en rätt vinkel. Triangel C har två spetsiga vinklar. Ja. Nej. Triangel C har två spetsiga vinklar. Nej, men det behöver inte vara rätt vinkel. Det funkar inte det hållet. Det funkar inte här hållet. Det gör den inte. Därför att triangel C har två spetsiga vinklar. Det betyder inte att vara rätt vinkel hela tiden. Men däremot, det går att funka att en triangel C har en rätt vinkel. Och då måste man ha två spetsiga vinklar. Då så blev det bra.